Hej, jag heter Ida och jag är tillbaka på Nordic Care och ska göra min andra PRP-behandling. Det känns bra. Typ alla skorpor har försvunnit nu och det växer ut hår. Allting har varit ganska tydligt så jag har inte funderat så mycket mer än att jag bara tittat på liksom, utvecklingen. Det känns bra att det liksom, är på väg till det resultatet. Liksom. Nej, jag har inte dokumenterat någonting direkt mer än att jag kanske har skickat lite bilder till mina vänner. Men ingenting för mig själv. Jag googlade och sen så gick jag hit och sen så bokade jag en tid och så var det väldigt spontant.